Hej på Jakob Spangens vlogg. Idag så är det onsdag den 14. Eller 15. Jag tar bort dagen när jag var där bort en vecka på Robby. Jag tror att det är onsdag i alla fall. Det är sjukt för att klockan är typ 3 nu. Så egentligen skulle jag haft matte nu och så här. Hur mitt liv bara förändrats på en vecka. Ja, i alla fall. Nu står jag i bilen och idag så har jag bara liksom tagit lugnt. Alltså det var så himla skönt. Jag kollade på klockan 22 igår och var klockan 12 idag. Så jag känner mig så här helt utvilad. Äntligen fick jag sova. Liksom så här. Jag har fått något i huvudet och ett händer där. Men nu känner jag mig lite bättre i alla fall. Sen låg jag inte och solade en halv timme. Vilket är sjukt ipp nu för mig. Jag tackar Matilda och Andreas podcast för att de underhöll mig en halv timme. Nu ska jag iväg och handla lite snabbt med Bjurman. Och sen ska vi till Långsjön och bada och sånt. Jag har inte helt bestämt planerna för idag. Men jag tänkte att vi kan bara köra och så får vi se. Varför kör inte bilen? Ja, nej. Får vi se om dagen tar. Och så jag har inte 100% jag plan. Det kommer att bli drama alldeles strax. Men... så vi ses vi sen antar jag. Så vi är här på Longcomb Bjurman. Vi har som saftiga grapes. Vill inte visa din pumpkin? Ja. Det är hela 4 stycken så där. Ja. Och på Macqua. Let the party begin så att säga. Nu kommer våra kära vänner här på båt. Nej men gud, kolla vad man ser att. Jag fick ju vinka så att jag kan se. Här kommer våra. Nej men gud. Jag kanske går ner här. Här kommer. De går inte snabbt heller. Hur mycket ser jag? De åker bara benen mer i mitten. De ror inte ens i takt. Eller så att de ror inte ens samtidigt. Snabbt alltså. Det skulle typ kunna ta 3 minuter i övning. Ja, om man liksom, om en har båda rodd åringar. Lite, liksom. Vad är det här? Kolla så de, liksom, nej men gud. Skäms. Ganska jättemycket, vad ska man ha? Kolla så att det är liksom en pall. Åh, oh, herregud. Vad har vi här? Nej, inte okej. Åh, herregud. Kommer upp i nivå. Alltså Sandra, vad gör så. Och nu har vi äntligen ätit middag. Eller, beställt middag. Alltså, I'm so excited. Jag tror att ni förstår hur hungriga vi var. Nej. Det här hunger på en ny nivå.